Jag tänker här beräkna z minus u sen ritandet i det komplexa talplanet. Det tänkte jag väl överlåta till er. Så z det är 3 minus 2i. Jag sätter det inom parentes. Sen minus u som är det där då. Så minus 5 plus 4i. Sådär. Och nu när jag tar bort parenteserna här så måste jag tänka på minustecknet före den här parentesen. Så jag måste ändra alla tecken. Så jag får 3 minus 2i. Minus minus blir plus 5. Minus plus blir minus 4i. 3 plus 5 det är 8. 3 plus 5 är 8. Sen har jag 2i. 4i, så att det blir då minus 6 i. Sådär.